Scenografin har jag försökt jobba mycket med en känsla av förfall och någonting påträngande. Att jag vill liksom blanda typ rosetter och plissering och punk någon liksom i en rosa spia. Typ. Och här använder jag mig av den tänkta estetiken som Red Light District har. Lårhöga stövlar, lack, korsetter med mera. Och jag tänker att i min värld så blir de här höga klackarna och kanske vassa naglarna verktyg och vapen.